Lite senare idag så tar Omid Mahmoudi emot försäkringsbolaget IFS pris, säkerhetsnålen 2016. Ett fint pris. Ja, det är ett stipendium som han får för sitt engagemang med att hjälpa ensamkommande flyktingbarn. Och så här ser det ut när Omid är i vardagen och jobbar. Och han är inte bara där utan han är här hos oss också. Och då börjar vi med att säga välkommen. Tack så mycket. Och kanske framförallt stort grattis till den här utmärkelsen som inte är den första men som är fantastiskt fin att få. Vad känner du själv? Tack så mycket. Jag känner mig väldigt hedrad och väldigt glad att jag har fått det här priset. För att det är väldigt viktigt för mig. För att den ger en inspiration till andra nyanlända. Att de får veta att de kan lyckas i det svenska samhället om de kämpar. Mm. Så det visar en bra resultat för andra nyanlända. Mm. Mm. Om du backar tillbaka till när du själv anlände till Sverige, vad kan du berätta från den tiden? Ja, jag kom 2011 till Sverige och så då läget var bättre. Och när jag kom till Sverige då tänkte jag för en gång att jag är också värd som en människa. För att jag tillhör en folkgrupp som heter Azara som är väldigt utsatt folkgrupp i Afghanistan och Pakistan. Och när jag kom till Sverige så första gången jag kände att nu har jag den mänskliga rättigheten. Den grundliga mänskliga rättigheten. Och då tänkte jag också att i Sverige är ett fantastiskt land och nu måste jag börja och kämpa för min mål och mitt dröm som jag hade. Och då började jag skriva mina böcker och då började jag starta föreningar. Mm. Alltså du har ju åstadkommit enormt mycket under de här åren. Ja. Vi pratar alltså om 5 år där du har skrivit flera böcker. 2 böcker, men jag har börjat med 3:e boken också. Du har startat föreningar? Ja, omkring 20-tal. Ja. Företag? Absolut. Ja, och fått priser? Ja. Vad är det som driver dig? Jag tycker det är framför allt mina vänner. Alla volontärer som vi har i förening. Och samtidigt de nyanlända själva är min drivkraft. De själva kämpar väldigt mycket, de har vilja. Och samtidigt jag är mellan alla nya, eller nästan väldigt många nyanlända. Och jag ser vilka problem har vi. Så jag kämpar bara för att lösa vissa problem som vi har. Mm. Vilka är de problemen som du tänker på oftast? Just nu så vi har väldigt många unga barn, ungefär i 13-12 år gamla som har blivit tvungen att lämna sitt hemland och komma hit. Och idag de kommer få tillfällig uppehållstillstånd. Då kan de inte koncentrera på utbildning, på att bli en del av det svenska samhället. Och samtidigt de kommer alltid tänka på sin familj. För att de kommer inte ha möjlighet att hämta sina familjer. Mm. Och samtidigt de kommer få ett G-uppehållstillstånd, vilket betyder ett humanistiskt uppehållstillstånd som leder till att de får inte ett pass. Då de kan inte åka heller till Afghanistan, Iran eller Pakistan för att hälsa på sina familjer. Mm. Och de är 13 år gamla idag, 10 år gamla idag. Det är ett stort problem för oss. Att tänka hur de kan integrera sig om de får i evighet ett tillfälligt uppehållstillstånd som är de får liksom ingen trygghet. Ja, det är ingen trygghet. Det betyder exakt som att vara man alltid asylsökande, tyvärr. Mm. Förutom det så har du också engagerat dig väldigt mycket för jämlikheten. Du jobbar speciellt med ensamkommande flyktingflickor. Hur kommer det sig att du har lagt så mycket av ditt engagemang på just det? Det är för att jag har kämpat alltid för minoriteternas rättigheter, för de människor som är mer utsatta. Mm. Och tyvärr, kvinnor är mer utsatta. Tjejer är mer utsatta när det gäller flyktingar eller Afghanistan också. Jag har startat ett studenthem för tjejer i Afghanistan. Och det är bara för att liknande möjlighet finns inte för tjejer i Afghanistan. Det finns liknande möjlighet för killar men inte för tjejer. Och samtidigt, de tjejer som flyr här, de har annorlunda förutsättningar när de flyr under resa. De blir mer
de är mer utsatta än killar. Och samtidigt när de kommer hit, då krockar både kulturen och väldigt många killar som tycker att de måste behålla sin kultur, men tänker inte på sig själv. Mm. Utan alltid tänker sin jämställdhet för sig själv, men inte för andra. Det att du hela tiden tänker på andra människor och att du tänker på flickor och deras situation och på ensamkommande flyktingbarn och deras situation har gjort att du har fått flera priser, bland annat årets eldsjäl 2016 som vi såg bilder ifrån. Och ikväll alltså IFS säkerhetsnålen. Vad betyder de här priserna för dig i ditt arbete? De betyder verkligen väldigt mycket. Det finns inte några ord som kan beskriva. Jag själv tänker allting bra för mig själv om den leder till några andras glädje. Och de priser leder till att mina vänner också får glädje, att vissa positiva frågor kommer också i agenda i media. Och det betyder verkligen mycket för mig. Mm. Jättefint att ha dig här. Stort grattis och nyttja stipendiet på 50 000 väl. Tack att jag har fått möjligheten att komma här.